Hej och välkomna till vårt seminarium idag som handlar om vem som ansvarar för skolans digitalisering. Vem är det som äger den? Vem driver den? Och vem tar ansvar? Det här är en utmaning som ofta hamnar både mellan stat och kommun och mellan det privata och offentliga. Så hur ska vi få ihop skolans digitalisering? Var ligger ansvaret för den? Vi hoppas att det här seminariet också är relevant för er som inte arbetar i skolan. För vi som jobbat med skolfrågor ser att det finns en parallell till hela samhällets digitalisering och offentlig sektors digitalisering. Så kanske finns det lärdomar som vi kan dela över sektorsgränserna. Jag heter Anna Kelly, jag jobbar på Internetstiftelsen och jag ansvarar för en av våra tjänster som heter Skolfederation. Som är en tjänst som just gör användandet av internet enklare och bättre i skolan. Jag ska också säga att jag kommer snart presentera vår panel, men vi har en person med i rummet som inte syns. Han heter Anton, och han är min kollega och han har mikrofon och han kommer ni se på chatten. Så dundra på, precis lika fantastiskt som ni gjorde på gårdagens seminarium. Ställ frågor, diskutera med varandra, lyft saker som ni vill att vi ska ta upp, så kommer Anton hojta och föra fram det så att ni får vara med också i den här om ni har synpunkter och frågor. Men vi har också en jättefin och namnkunnig panel som jag ska introducera. Och vi börjar här borta. Vi har Ulf Timerdal som är ansvarig tjänsteperson på den ideella föreningen Sambruk. Yes. Korrekt. Och ni jobbar med mycket med skolfrågor. Ni tar fram tjänster. Ni har cirka 130 kommuner som medlemmar. Ja, någonstans där i kroken. Mm. Man kan säga frivillig samverkan för att lösa de viktigaste problemen i kommunerna. Stämmer bra. Ja. Du kunde inte sagt det bättre själv. Nej, jag kunde inte göra det. Nej, men det är väldigt mycket det handlar om, att kroka arm egentligen, att ta sig an de utmaningar som finns. För de finns där ute. Och det är lite smartare att göra det ihop. Det är ungefär det du bygger på. Så det är ren och skär förening för samverkan. Fantastiskt. Och inte vinstdrivande, utan verkligen. Nej, det är helt ideellt. Super. Bra, tack. Annika Ageli Genlott från SKR. Ja. Och du är processledare och du har forskat på skolans digitalisering. Och du har också jobbat som skolutvecklare. Fick jag med allt i ditt liv nu? Ja, men jag tror det. Det är det viktigaste. Ja, det är bra. Vi kanske kommer till lite fördjupning sen. Tack. Och så har vi Janne Jeppesen. Och du är vd på Swedish EdTech, som också är en förening, eller hur? Ja, det är också en ideell branschförening för de företag som verkar inom EdTech eller levererar teknologiska tjänster och lösningar för, till bland annat skola, men också till universitet och andra utbildningsaktörer. Så du är en företrädare, kan man säga, för den privata branschen och alla som faktiskt levererar tjänster? Ja. Bra, tack. Då har vi positionerna redo här. Ulla Hamilton, välkommen. Du är vd för Friskolornas Riksförbund. Ja. Och då ringar vi in ett väldigt spännande fält, men du har också en bakgrund inom politiken och också jobbat i kommun och du har också varit ordförande i flera styrelser. Du har inblick i Stokab som ju svarar för bredbandet här i Stockholm, eller fibern ska jag säga. Jag har varit ordförande för Stokab fram till nu, valet. Och varit med under hela uppbyggnaden. Stokab har betytt väldigt mycket för skoldigitaliseringen i Stockholm. Mm. Men Friskolornas Riksförbund är också en branschorganisation som då är en förening som består av fristående förskolor, grundskolor och gymnasieskolor. Så vi har ungefär 1100 skolenheter bland våra medlemmar runt om i landet. Mm. Man kan säga att de allra flesta är medlemmar hos er. Ja. Vi är absolut den största branschorganisationen. Ja, men det är bra. Du har ju också en bred insyn i friskolan. Jag tänker att vi ska återkomma även till det. Därför att det är ju en del av det som är skolan, som är samhällets ansvar, men som faktiskt inte drivs i offentlig regi. Och det sätter ju också fokus på ljuset på den här frågan, vem som ansvarar för digitaliseringen. Men även som skolministern, hon har ju större erfarenhet från de kommunala verksamheterna. Men jag har ju också, eftersom jag har varit skolpolitiker länge, så har jag ju också sett de kommunala skolorna. Och så kanske vi får en lite mjuk infrastruktur där med fiber och så också. Yes. Också för viktiga förutsättningar. Vad bra. Vi ska prata som sagt om vem som ansvarar för skolans digitalisering. Men först tänkte jag koppla över till dig, Annika. För du var faktiskt moderator igår på ett seminarium. Och då ställde du den här underbara frågan som alltid är så förlösande. Om du var minister för en dag, vad skulle du göra då? Och vad sa dina paneldeltagare igår? Vad skulle de göra för revolution?
Ja, egentligen så utan att gå in och citera var och en av dem, det var 4 stycken som fick möjligheten att uttala sig om det här. Och det var egentligen en form av uppkast till ministern inför sätt, så som jag förstod det var baktanken med det här. Och det var ju egentligen så, om jag skulle ringa in det, så handlade det om att skapa förutsättningar för. Mm. Och då var det skapa förutsättningar för elever, så att alla elever hade samma möjligheter att lära, växa och allt det här i skolan förstås. Det handlade också om förutsättningar för ledning, för att kunna leda och styra skolan på olika sätt, och de trösklar som finns där, och faktiskt en del rena konkreta exempel som jag inte hinner ta upp nu. Men vad behöver man tänka på i styrning och ledningsfrågan? Delvis det vi kommer att prata om här. Men det var också lärarperspektivet, förutsättningar för lärarna. Mm. Hur ska de få de bästa förutsättningarna? Och så var det också ett edtech-perspektiv med som handlade rätt så mycket om datadriven skolutveckling. Och hur ska vi kunna bli bättre på att använda data för att bättre veta hur vi ska utveckla skolan. Så det var ganska många konkreta tips som ministern kan få på sitt bord, tänker jag. Mm. Ja, men bra. Och missade man det seminariet så kan man titta sen i efterhand såklart. Men vad, kan du bara utveckla, vad menade man när man säger datadriven utveckling i skolan? Det är ett begrepp vi gärna svänger oss med, men vad menar vi egentligen? Ja, och det är väl som med digitalisering. Vi tänker lite olika och menar lite olika kring det. Mm. Och jag vågar inte på något sätt exakt kanske se in i vad Fredrik, som det var som nämnde det igår, pratade om. Men som jag förstod honom utifrån perspektivet han jobbar på Unicum, så handlar det om att vi har massor med data. Mm. Jag tror inte att det är någon som tänker att vi behöver massa mer data egentligen. Mm. Men vi vet inte vad vi kan göra med den, eller vad vi får göra med den, eller vad vi kanske bör göra med den utifrån ett juridiskt och etiskt perspektiv och så vidare. Vad vi skulle önska att vi gör med den är att vi blir bättre på att titta på hur kan vi förbättra skolan för lärande. Och den kunskapen har vi inte idag. Vi pratar, som du säger, om datadriven skolutveckling i väldigt hög grad. Mm. Men det är väldigt få som vet vad vi får, kan och bör göra, och hur vi ska använda det för att sen på olika nivåer förbättra skolan. Det kan handla om på lärarnivå för elever, men det kan också handla om på nationell nivå. Mm. Ja, men bra. Jag tänker vi målar ut lite hörnstolpar här. Vi har inte bara eleverna och digitaliseringen i skolan och hur de ska lära sig, utan också vilken teknik de får tillgång till, vilken data vi puttar in i skolan och vilken data vi hämtar ut. Och vi har också lärarnas lärande i det här. Mm. Har du någonting kopplat till det här med datadrivet, Janne? Jag såg inte seminariet, ska titta på det. Det låter jättespännande. Men vad jag tänker är att vi har så himla mycket data. Vi har för mycket data också. Det är viktigt att vi faktiskt puttar in för mycket data. Men sen är ju nästa fråga också så här, vill vi verkligen veta? För egentligen så vet vi ganska mycket, men ibland så kan det smärta i organisationen att faktiskt få koll på att de här sakerna har vi inte riktigt lyckats med. Mm. Vad ska vi göra då? Det kräver sin organisation och en mogenhet hos organisationen att ta de här frågorna, för det betyder också att man behöver se över sig hur man jobbar helt enkelt. Så att det här med datadriven skolutveckling, där finns en enorm potential, men det kommer också smärta. Så tänker jag. Ja, och jag kan bara säga att för oss som jobbar i organisationer där man börjar införa pulsmätning var och varannan vecka, det är ju jättebra. Men man måste också, precis som du säger, som organisation vara mogen att utvärdera sina resultat så ofta. Vad tänkte du, Ulla? Jo, men det finns ju en annan nivå också. Mm. Om man går utanför skolans väggar så är det ju mycket som skulle kunna vara användbart och intressant utifrån ett forskningsperspektiv. Mm. Och där behöver vi göra mycket mer, skulle jag säga, för att se vad är det som är framgångsrikt och vad är det som inte är framgångsrikt. Och där kan ju mycket statistik och data faktiskt vara behjälpligt utan att det behöver stressa initialt på skolnivån. Mm. Idag har vi ju mycket statistik som SCB och liksom Skolverket samlar in, men vi vet ändå inte så där jättemycket kring vad är det som kännetecknar en framgångsrik skola till exempel. Och det handlar om hur man kan skära den här statistiken på ett mer användbart sätt, om man säger så. En kort replik på det bara. Man får kasta sig in. Du har helt rätt, Ulla. Jättebra att du nämner det. För jag blir kontaktad av medlemmar som faktiskt frågar. Vi vet egentligen inte hur vi kan göra på forskningsnivå. Man har forskare som jobbar på
kommunen egentligen helt enkelt. Och där säger man att vi vet inte vad vi får använda till vad, och vi gör på ett sätt och andra gör på andra sätt. Mm. Och ibland är det vilda västern och ibland gör man ingenting för att man inte vågar. Och där har vi massor, en guldgruva egentligen för forskning. Mm. Ja, bra. Ja, nu kommer vi rätt upp i policynivån lite högre lagret. Men det är helt okej. Jag tänker då backar vi nu till min första fråga som jag tänkte ställa till dig, och då släpper jag in dig, Ulf. Mm. Om du ska vara med och måla upp de här hörnstolparna, vad betyder digitalisering i skolan? Behöver skolan digitaliseras mer? Ja, alltså man kan väl börja så här, liksom, vad är begreppet digitalisering? Pang. Mm. Alltså det är ju så stort. Det är ett begrepp som faktiskt, jag använt det rätt länge nu. Mm. Men fortfarande, visst finns det teoretiska definitioner och såna här saker, det är jättebra. Men vad är det egentligen? Mm. Vad vill vi, när vi slänger oss med det här begreppet och sen går vi på och säger att det är digitaliserat. Sätt inte emot digitaliseringen, det är inte bra. Va? Någonstans så inser vi ändå att det vi håller på med är en utveckling som faktiskt måste till. Om det är rätt begrepp på den utvecklingen eller inte, det återstår ju att se. Va? Mm. Men digitaliseringen i skolan, om vi nu talar som du ställer frågan, så ser vi liksom att den består ju av en mängd olika komponenter. Mm. Två stycken är ganska påtagliga. Det är det som händer för att skolverksamheten ska kunna bli till. Mm. Alltså det som finns inuti skolan, den här med att allting med administration, och sen är det den pedagogiska verksamheten. Och de här två delarna måste naturligtvis gå hand i hand för att det ska funka. Va? Och det innebär också att vi kan inte bara titta på den ena biten när det gäller digitalisering. Vi måste liksom betrakta helheten. Det är lite grann den inspelet då, i det läget. Mm. Ja, men lysande. Bra. Vad säger vi mer? Vad är digitalisering? Jag tänker att det är rätt och riktigt att vi fortfarande kallar det digitalisering. Vi kallar det ju inte el. Elen är ju lika betydelsefull på det sättet. Men det är ju liksom ett måste. Ja. Om man tänker på det här administrativa, det är liksom som man gör den här tankevurpan. Man går tillbaka i tiden och slutar mejla till föräldrar och slutar höra av sig till föräldrar på det sättet, utan att det är telefon eller lappar och så vidare. Så förstår vi ju att det är samhällets digitalisering som gör att vi har de här möjligheterna och de här sätten att kommunicera på. Så egentligen är det en kommunikationsfråga i mångt och mycket. Mm. Och sen så är ju digitalisering i sig, det är också den här komponenten att vi behöver också utbilda och utveckla våra barn till den samtid och den framtid de ska möta. Så den digitala kompetensen och det uppdraget som skolan har, den är också central. Så att, och det är den pedagogiska verksamheten, och sen såklart också kan man använda digitala tjänster och lösningar för att utveckla kunskap inom alla ämnen. Men den digitala kompetensen i sig har också en särställning, skulle jag säga, för det är ett uppdrag. Och det är ett demokratiskt uppdrag som är ett av liksom skolans grundläggande, skulle jag vilja säga. Mm. Det är stort, hörrni. Vi börjar få ett ganska stort spektra här. Det är ju så att vi har ju inget bra namn på det. Vi har inget annat. Det är liksom därför kallar vi det för digitalisering, begreppet så. Men vad det handlar om, det är ju faktiskt att skapa en utveckling. Mm. Det handlar om att skapa en utveckling för den verksamhet vi bedriver. Mm. Det är väl viktigt liksom att ta med sig den. Och det är som du säger, vi har inga andra begrepp. Men det är väl tudelat det du säger, för det är att skapa det bästa med digitalisering som stöd i skolan, det är ju en sak. Och nästa del är ju att vad vi ska utbilda och bilda våra barn och unga till för någonting. Och någonstans så blir det ofta så att skolan sätter sig lite på sidan och tycker att skolan tycker själv, om den tycker något, att den är speciell. Vi tycker ofta att det är en särställning på något sätt med skolan, men skolan är ju en del av samhället och behöver vara liksom tätt och fungera tätt ihop med någonstans med det som ska fungera för att kunna leva i ett demokratiskt samhälle naturligtvis. Mm. Och det gör ju att jag tror att man behöver föra in skolan mer i det vanliga livet, höll jag på att säga. Sen finns det särskilda saker i skolan som behöver vara speciella, men det är jätteviktigt att inte sätta skolan vid sidan och prata om skolans digitalisering som att det inte egentligen var samma sak som all denna övriga digitalisering som samhället genomgår. Mm. Det är bara det att det drar åt vissa håll, och vi behöver tänka kanske på ett särskilt sätt i skolan. Men det är viktigt att se att det är en del.
Mm. Ja. Ja, men skolan är ju den viktigaste faktorn eller för att reproducera det samhälle vi vill ha. Mm. Och det vi vill bevara men också det vi vill utveckla. Och jag ser väl att just att skolan sätter sig lite på egen kant. Det är lite farligt för att vi har ju, det vet vi ju idag med den digitala transformationen av hela samhället och små och medelstora företag och offentlig sektor och de välfärdsutmaningar, den gröna omställningen, klimatomställningen. Alla branscher förändras i en snabb takt och de kompetenser som behövs, vi pratar om det livslånga lärandet som är en av våra största samhällsutmaningar, då är ju skolan plattformen för det. Där börjar allt. Och där måste man också hela tiden vara medveten om vad det är man ska faktiskt leverera till samhället sen. Vilka behov finns där ute av de kompetenserna? Och där är digital kompetens grundläggande för alla medborgare för att kunna ta tillvara på sina rättigheter och skyldigheter och också möjligheter som medborgare men också som framtida arbetstagare. Ja, men det här är utmärkt och vi är på väg mot frågan vem som ansvarar för digitaliseringen i skolan, men det är ju jätteviktigt det ni säger, att vi sätter den här grundplåten vad det är, och ni pratar ju om en skola och en digitalisering där skolan ska vara i samhället, med samhället, för samhället och också ligga före. Jag skulle vilja lägga till en sak här, för det blir så uppenbart när man lyssnar på er här att skolan har ju också ett demokratiuppdrag, ett otroligt viktigt demokratiuppdrag, och då kan man ju inte säga att skolan är så speciell, så vi behöver inte jobba med digitaliseringsperspektivet så mycket, utan då blir det ju ändå tydligare hur oerhört viktigt det är att man har med den här dimensionen, för att annars så har du var inne på det, Janne, liksom, då har du ju inte den här möjligheten att utöka den demokratiska rättigheten som du har. Så det, jag skulle säga att det är oerhört viktigt och nästan märkligt att man från skolans värld säger att vi är så speciella. För det här är ju, inte minst i det samhällsklimat som vi har idag, så är det ju otroligt viktigt att man tar de här sakerna på allvar. Och där är digitaliseringens både hot och möjligheter en väldigt, väldigt viktig del i skolans utbildning, skulle jag säga. Sen är det klart, som en liten replik på det, så finns det ju, det kanske också i skolan så har det funnits en tendens till att så här långt tekniken kanske har styrt pedagogiken, och det tror jag är en anledning till att man kanske reagerar så här, och det är naturligtvis inte bra, utan vi vill ju komma till att det är pedagogiken som styr tekniken. Exakt. För annars blir det ju alldeles galet i skolan naturligtvis. Så det är ju jätteviktigt att inte lägga digitalisering som ett raster på skolan, så ska man bara liksom huka under det, men att liksom sätta det i samband med samhällets digitalisering, men ändå se vad fungerar då i skolan, hur kan man på bästa sätt utnyttja det här för att lägga grunden för våra barn och unga. Och där tänkte jag ställa en fråga, för vi pratar ju rätt mycket om digitalisering, det blir ju väldigt mycket läromedel och duttande, men när ni pratar så pratar ni om helheten, skolans större roll och större utveckling och digitaliseringen i samhället. Men jag tänkte på Ulf och Janne, ni jobbar ju egentligen med tjänsteutveckling, era företag jobbar ju med tjänsteutveckling, och alla som jag har träffat som jobbar med skolan är ju fantastiskt gedigna och väldigt ideellt drivna personer som verkligen vill lösa viktiga problem i skolan. Men löser man helheten eller löser man bara i delarna idag? Jag tror att vi behöver prata om liksom de 30 års digitalisering som har varit. Mm. För det är också någonstans hur det har sett ut och hur vi har digitaliserat skolan i 30 års tid på olika sätt, i olika vågor så att säga. Där man har kört liksom en-till-en satsningar, tekniken före pedagogiken och så vidare. Vi har ju gjort alla misstag man kan göra. Alltså vi har en enorm och unik erfarenhet i de nordiska länderna om man jämfört med andra länder. Och det ska vi ju ta vara på, de lärdomarna. Men digitaliseringen i Sverige har ju, jag tror vi fick vår första, november 2017 fick vi vår första digitaliseringsstrategi som då gick i effekt 2018. Det är typ nyss. Men vi har digitaliserat skolväsendet i 30 års tid i olika vågor, och det betyder att den infrastrukturen har liksom växt lokalt, för det har skett först med eldsjälar, lärare och sen enskilda rektorer och sen enskilda kommuner eller friskolor och så vidare som har då digitaliserat och byggt sina egna lokala digitala ekosystem, skulle jag vilja säga. Så att vi har ju en avsaknad av gemensamma standarder för
informationsöverföring och sånt där som gör att vi har fått väldigt mycket duttande på det sättet. Men vi har också fått väldigt hög konkurrens och väldigt många aktörer som ju faktiskt är väldigt bra för en marknad. Att vi har många olika att kunna välja på som möter behoven. Men vi har en utmaning med den här infrastrukturen, att vi inte, att skolfederationen ens ska finnas. Ja. Eller förstår du vad jag menar? Ja. Det är liksom, och att vi har så många olika aktörer som har varit liksom, tagit ansvar på lokal nivå eller sambruk har startat och så vidare. Vi har så många olika och så vill man olika saker och sen tappar man kanske fokus på det gemensamma som är egentligen informationsöverföring och de delarna. Så att, ja, det behöver vi ha med oss, att vi har hål att laga. Alltså, de svenska eldsjälarna är ju fantastiska. Det är ju de som har byggt samhället, höll jag på att säga. Men vi är ju ett samhälle som bygger väldigt mycket underifrån. Vi har ganska lite koncernstyrning. Vi trycker ut mycket i satelliterna. Man gör mycket i stuprören längst ut. Vilket gör att vi är väldigt duktiga generellt sett i svensk förvaltning och liksom i skolan. Men när ni försöker ta ett grepp från sambruk då, era medlemmar kommer och säger nu behöver vi bygga tjänster, nu behöver vi skapa något. Hur tänker du, Ulf? Lyckas ni lösa helheter eller blir det eldsjälsdrivet också? Alltså, det finns ju ingen brist på idéer. Vi har ju en fantastisk land i Sverige här. Det är så många, det sprudlar innovationer och man har liksom tagit fram saker och ting. Och så att det råder ingen brist med idéer. Men lite grann som du är inne på, hur ser vår kapacitet ut att realisera dessa goda idéer? Och det är väl där liksom jag tror på, alltså, precis som för er nu, att en samverkan och liksom göra saker ihop för att gasa. För vi kan liksom inte sitta på varsin kammare och knäcka de här nötterna. Vi kan inte sitta på varsin kammare och liksom ta tillvara på de här goda idéerna som finns. Utan ska vi göra någonting utav det, då behöver vi göra det ihop. Det är nummer ett. Den andra saken, jag tror det är minst lika viktigt att komma ihåg också, att vi behöver även tillsammans adressera de motkrafter som finns. Att vi har drivkrafterna i termer av en fantastiskt fin innovation och massa idéer och så vidare. Det är jättebra. Men vi har även motkrafter. Och då måste vi också ta oss an. Och det räcker ju på allt. Hur vi ska navigera i lagliga samhället, det som lagar och förordningar och sådana saker är också grejer vi måste liksom lösa ihop. Och vi har också saker som sker runt omkring oss. Som vi också, så det räcker liksom inte bara att ta de här innovationerna. Och jag tror att det är viktigt att vi krokar arm, och där tycker jag också att vi bör liksom göra det över alla discipliner, alla industrier. Och liksom, nu står vi här liksom i EdTech och så friskolor och så vanliga och så skolan. Och vi måste jobba ihop om vi ska få fart på det här. Det är min grundtes. Och det tror jag vi kan göra, inte bara liksom inom våra respektive discipliner, utan vi kan alltså vidga vyerna, tycker jag. Det är jätteviktigt. Och på så vis kunna åstadkomma. För den här digitaliseringen, det bekväma begreppet igen, bottnen på den biten, alltså bottna de här grejerna vi har för att hänga med i samhället. Vi pratade, som du tog upp där, med demokratiaspekten. Den är ju central. Vi befinner oss i en demokrati idag. Hur ska vi fastställa, hur ska våra barn kunna leva? Vad ska de ta med sig in i nästa samhälle som byggs här? De måste ju ha den här kunskapen som vi bygger upp tillsammans och se till att vi får en bra värld att leva i. Och den världen går förbaskat fort nu. Och det händer oerhört mycket. Kreativiteten, som återigen, den är ju, de barn som gick i skolan på 80-talet, vad har de åstadkommit? Fantastiska saker. Titta på de här, nu var det inte de som använde kompisdatorn på 80-talet som skapade de här autonoma robotarna på Boston Dynamics. Men vi har ändå liksom, vi har kommit, takten vi utvecklas på är brutal. Men vad du säger är att lösningen i Sverige utifrån det svenska sättet att styra och leda, så behöver vi göra det tillsammans. Ja, vi behöver göra mer tillsammans. Ja. Och jag tänker, vi ska släppa in en från publiken, en från chatten alldeles snart, och Anton. Men jag tänkte först bara, Ulla, eldsjälarna i friskolorna, du har ju friskolekoncerner som i princip producerar sina egna läromedel och äger hela sitt ekosystem. Och det är väl också, som jag förstår, en del av affärsidén när man har en stor koncern, att man liksom kan ha en hel helhet. Men så har också jättemånga små friskolor. Hur ser det här ut? Alltså, koncernerna är väl 10 stycken. Och sen har vi 790 andra. Så att bilden av hur svensk friskola ser ut är inte helt
kompatibel med den bild man får om man läser tidningarna och lyssnar på radio och tv. Nej, men det är ju ett jätteproblem, och det är ju därför vi tycker det är viktigt med det här samarbetet också. Mm. För att vi har ju samma problem, våra små medlemmar har ju samma problem och utmaningar som de små kommunerna har. Mm. Det finns ju ingen skillnad i den delen, annat än våra små medlemmar kanske är ändå mer ensamma så att säga, för i kommunerna så ingår ju ändå i en kontext så att säga på ett annat sätt. Mm. Men och där är ju den här osäkerheten med, kring vad är det som gäller, vad ska man investera, när ska man investera, och liksom den här teknikutvecklingen som också sker innebär ju att en ganska stor investering som ju är ordentlig utbyggnad av digitaliseringen i en liten verksamhet kan innebära. Många drar sig för den för att man känner att man inte är säker på vartåt man är på väg, så att säga. Och där tror jag också det spelar väldigt stor roll då att vara tydlig då från regeringssida, från skolverkssida och liksom hela det här arbetet som SKR också har liksom drivit på den tidigare regeringen är oerhört viktigt för att vi ska nå hela vägen ut och få rätt förutsättningar på alla skolor. Mm. För annars så vågar man inte göra de här investeringarna faktiskt. Får jag fråga, din allra minsta medlem, hur många elever har de? Alltså en tredjedel av alla grundskolor har färre än 100 elever. Mm. Och du har säkert skolor som har 20-30 elever. Ja. Så att det är ju liksom väldigt små verksamheter. Mm. Mm. Ja, vad intressant. Tack. Anton, jag ser att du får ljud, så ska vi se om vi hade någonting från chatten. Jo, men det finns frågor och kommentarer här. Det är en del som tycker att det är mest fokus på teknikprylar och kanske mindre på pedagogiken. Mm. Och att det är ny teknik som blandas med gammal pedagogik. Och då kanske inte finns så mycket mening. Men ny teknik plus ny pedagogik, fantastiska möjligheter. Mm. Mer pedagogiksnack. Ja. Om jag fångade. Du hörs ju jättebra i micken ute i sändningen, och vi hör lite sämre i det här rummet. Okay, ja. Men det är bra, vi fångade det. Ulla, du har... Ja, men jag hade tänkt säga det tidigare. Att jag tror också att lärarutbildningarna och kompetensutvecklingen på de lärarna är ju otroligt viktigt i det här sammanhanget för att just gifta ihop tekniken med pedagogiken. Och där finns det mycket övrigt att önska, skulle jag säga. Och det är lite oroligt att skolan då har den här inställningen, och även flera lärarutbildningar har den här inställningen att vi ska inte syssla med de där sakerna. Så mycket som man, för det finns ju en enorm möjlighet att utveckla digitaliseringen och tekniken och pedagogiken. Mm. Vi fick ju en liten teaser för detta under pandemin här. Och det fungerade ju hyfsat bra, så att säga, även om det verkligen var torrsim på många ställen. För det var ju verkligen att man fick ta det man hade just för stunden för att hitta lösningar. Men det jag är orolig för nu, det är att man tar det här som intäkt för att det här fungerade ju inte speciellt bra. Men det var ju verkligen ingen ordentlig utveckling av de digitala möjligheter som finns och hur man kan använda pedagogiken i samarbete med de verktyg som kan erbjudas för att vi ska kunna få det ändå bättre. Så därför är det otroligt viktigt, tror jag, att man fortsätter att bygga på att utveckla de här områdena så att det verkligen blir väldigt, väldigt mycket bättre. Och det är bra, för jag tänker att skolan är ju komplex att beforska, eftersom det är liksom, vad är det faktiskt, vad säger resultaten? Som du säger, vad pandemin och distansarbete, lärandet då, en bra grund att utvärdera ifrån. Jag ska släppa in dig, Janne, men jag tänkte bara, vi har ju en forskare i panelen. Ja, så vi behöver ju liksom spela över till dig, Annika. Du har ju beforskat skolan och lärandet. Ja, jag har gjort i alla fall inom ramen för en skolorganisation, det vill säga en kommun, när jag egentligen tittade på skillnaden på att föra in teknik utan att fortbilda lärare, som du var inne på, Ulla, eller ha det som vanligt utan teknik, eller föra in teknik och fortbilda lärarna. Mm. Och det blev ju en enorm skillnad, och det kanske inte är så jätteförvånande att om man både utbildar och tillsätter adekvat bra teknik så får man upp elevresultaten. Men det som var skrämmande
i de här studierna var väl egentligen att när man bara tillför teknik utan att fortbilda lärare så sjönk resultaten. Mm. Alltså om man då jämförde med att man inte hade gjort någonting. Mm. Och då kan man tänka att det är lite så vi har gjort i Sverige. Vi har några hål att laga, Janni, som vi har sagt, och vi har gjort några misstag. Och vi har rullat ut en hel del teknik som dessutom ibland inte har varit rätt för sitt ändamål. Den har blivit gammal, den har inte uppdaterats så som den ska. Jag tänker på, jag var i Norge rätt så nyligen och fick höra utbildningsdepartementet där stå och prata om deras nya digitaliseringsstrategi som är på gång. Mm. Och då sa de att, jag tänkte koppla på frågan här, som, eller kommentaren som nämndes i chatten, om ny teknik, bra teknik och fortbildning, hur viktigt det är. För då sa utbildningsdepartementet i Norge att we don't fear new technology, we fear old. Mm. Så var det de sa. Mm. Så på något sätt så är ju det också en del i det här, att vad, med vilket ändamål använder vi tekniken? Vilken typ av teknik har vi tillgång till? Vilken typ av både mjuk och hårdvara? Har man som lärare fått vara delaktig i att bestämma vad det är man ska använda? Eller är det bara något man har fått in? Vad har man fått för fortbildning? Det här är så mycket mer komplext än att man tillför teknik i skolan. Så enormt mycket mer komplext. Så att om vi ska förvänta oss bättre resultat, då måste vi tillsätta de här andra delarna, och då är fortbildningen jätteviktig. Och då är det inte, tänker inte jag, en fortbildning som alla ska ha, så ska man doppa alla i samma och så tror man att alla ska komma ut ungefär lika kunniga, utan det är ju olika typer av, behoven är olika, förutsättningarna som vi hörde är olika hos våra medlemmar, stora, små kommuner. Man behöver förstå olikheten, men skapa förutsättningar för alla att leda och styra det här arbetet, tänker jag. Mm. Ja, men vad bra. Nu hoppas jag att mina kompisar som jag har bett delta här idag i publiken, som kommer från andra delar av samhällets digitalisering, känner igen sig i att det här är faktiskt skolans digitaliseringsfråga är precis lika komplex som hela samhällets digitalisering. Och ni målar ju ut de olika delarna alldeles utmärkt. Janni, kommer du ihåg vad du skulle säga? Ja, det kan jag, kan nog plocka upp någonting. Nej, men jag tänker att lärarens förmåga att välja och värdera och använda teknik, det är en förmåga som jag hoppas att vi får se i den nya digitaliseringsstrategi, som det förslag som Skolverket nu håller på att fila på. Det har varit vårat medskick att nu handlar det inte så mycket om att digitalisera mera, utan det handlar om att verkligen jobba med kvalitetsfrågor, pedagogiken, innehållet och de frågorna. För vi är väldigt digitaliserade i Sverige. Det är några undantag, men vi klarade pandemin bra. Och där vill jag också bara säga som en liten pendang till att det var inte distansundervisning som pågick. Det var nödundervisning som pågick. Det är kvalitativa skillnader i det när man gör någonting i kris för att lösa en utmaning jämfört med att planera och genomföra pedagogiskt ett upplägg. Så det är två helt olika saker. Det var liksom det som var min poäng. Jag vet, så att jag vill bara säga det förstärka det en gång till. För att nu, vi har faktiskt en dialog just nu i samhället från politiskt håll bland annat. Där jag tycker att digitaliseringen håller på att devalveras. Mm. Och det ser jag som en stor fara, en demokratifara faktiskt. Att vi kastar ut barnet med badvattnet för att pandemin, en krissituation, markeras som något slags dåligt. Ja, det var dåligt. Det var skitdåligt för alla. Vi ska inte vara socialt isolerade från varandra. Det var en speciell tid och det var en kris. Men det är inte detsamma som en planerad och genomförd utbildning. Men jag tror att vi måste jobba med kvalitet och utveckla verksamheten och fokusera på lärarna. Det är liksom etta, två och tre på min lista för digitaliseringen framåt. Mm. Ja, men det är bra. Ett litet bara stickreplik för det, för att jag hade en av mina döttrar valde faktiskt att läsa på korrespondensgymnasium, den enda kommunala utbildning vi har i Sverige som har rätt att ge undervisning på korrespondens. Så hon ligger i Torsås kommun och vi bodde i Stockholm, också utanför Stockholm då. Hon har aldrig varit besökt av skolan och gick ut gymnasiet på 2,5 år, för hon la upp igång sina kurser lite snabbare takt.
Hon hann börja ett halvår innan pandemin, så att jag kan ha kunnat jämföra med hennes tidigare kamrater som gick kvar på skolor utanför Stockholm och som hade en rätt jobbig upplevelse. Men hon var ju redan intrimmad, hon skulle läsa, så där har jag faktiskt lite empiri. Och vi erkänt bra på det där i Sverige. Vi hade ju nätuniversitetet, vi hade 70 000 studenter varje år som läste på nätuniversitetet. Vi hade de här kunskaperna och som vi tyvärr inte förvaltade när det lades ner. Hermod startade brevkurser på liksom slutet på 1800-talet. Vi är bra på det där. Men hörni, ska vi vara lite vassare? Förlåt, jag ska släppa in det. Jag tänker, nu kanske vi ska skärpa till det här lite grann. Har vi en kvart kvar? Och då tänker jag, vi ska prata om ansvaret för digitalisering. Du nämnde Norge. De tillsätter mycket mer pengar. Man har mycket mer koncernstyrning. Man jobbar mycket mer sammanhållet. Man håller ihop alla de här fantastiska kunskaperna och erfarenheterna som finns i det här landet. Med eldsjälarna, med alla drivkrafter, med alla entreprenörer, alla som löser de viktiga problemen. Men vi får uppenbarligen inte ihop den här komplexiteten som både då handlar om den tekniska digitaliseringen och den pedagogiska digitaliseringen och som handlar om lärarutbildningar, hela samhällets ansvar. Hur ska vi göra i Sverige för att faktiskt nyttiggöra digitaliseringen och ta nytta av digitaliseringen som gör oss bättre i det här landet, gör vår skola bättre. Jag tänkte att jag skulle släppa in Ulla först, men ni får göra upp om det. Jag tänkte bara säga en kort sak om det här med korrespondens och distansundervisning. Där gjorde ju tyvärr den förra regeringen så att man stängde dörren för andra som skulle vilja vara med och erbjuda distansundervisning för att då utveckla den modellen. Och så blev det bara Torså som fick göra detta. Så där är det ju ett område som om man skulle öppna upp mer så skulle du förmodligen få en bättre utveckling på det där området också, mera goda exempel. Men jag tror ju att det är jätteviktigt att man för att återgå till din fråga då, att det finns ju goda exempel runt om i landet. Och vi behöver bli duktigare på att sprida de goda exemplen. Och sen behövs det också ett tydligt ledarskap kring vart vi ska någonstans. Inte bara säga att det ska vara bredband till alla, utan en mer övergripande, mer tydlig vision när det gäller just digitaliseringen och skolans del i helheten. Ja, men bra, tack. Janni? Jag tänker Norge, du tog Norge som ett exempel där, och de har vissa delar som är där staten tar ett lite större ansvar, men det är egentligen samma styrningsprincip med kommuner och fylken då som har ansvar för gymnasieskolorna. Och tittar man på vad som har hänt pedagogiskt i de norska skolorna så skiljer det sig faktiskt inte så himla mycket åt från vad som har hänt i Sverige. Det är också viktigt att ha med sig, så frågan är hur mycket det påverkar, men det är liksom var staten någonstans där vi har haft en avsaknad om vart vi ska, där vi har en brist på likvärdighet i Sverige, där vi har ungar som inte får den digitala kompetens de ska ha. Det tror jag är så, och där lärarutbildningens innehåll och utformning, det är också en sån där central fråga. Men just den mjuka infrastrukturen och förutsättningarna för att göra det så sömlöst och enkelt att använda som möjligt ute hos skolorna. Det tycker jag också behöver vara ett statligt ansvar. Vi har ju Skolverket som har fått ett sektorsansvar sedan 2018. Och det är bra, men det går för långsamt kopplat till bland annat de mjuka infrastrukturfrågorna. Där har vi så många hål att laga så vi behöver gasa där. Och sen så behöver vi också prioritera de resurser bättre. Vi har låg andel läromedelsbudget i Sverige jämfört med Norge till exempel, hälften. Så att det är klart att det påverkar den pedagogiska möjligheten för lärare. Frågan glider ju liksom in i vems ansvar är det. Vad säger du, Ulf? Vem ska vi slå på idag? Nej, men vi ska väl inte slå på någon, tycker jag. Det är snarare som så att vi behöver nog kanske titta och omdefiniera lite grann möjligen hur vi tar oss an. Jag tycker det verkar som att vi är inne på det lite grann allihopa här. Framförallt även i gårdagens skolsession så handlar det väldigt mycket också just om det faktum att någonstans måste det här börja utifrån behovet, alltså den verksamheten, den pedagogiska verksamheten, och hur ska vi ta den här nya tekniken till våran del. Va? Så att jag tror att där någonstans känns det som att det behöver trattas in. Vi är inte också inne på den nu, och jag tycker verkligen att det är viktigt att vi tar den. Vi hade ju frågan här också alldeles nyss. Va? Så det är väl en viktig bit. Det i sig
tar ju inte, vad ska jag säga, ersätter ju inte, växlar ju inte bort all den stora inspirationskraften och innovationskraften som finns också. Utan, men jag tror de här måste gå hand i hand. Va? Mm. Och kanske att verksamheten, pedagogiska verksamheten, ska gå två steg före. Ja. För att liksom det ska funka bättre. Mm. Lite pedagogik ja, jag så. Tror, jag tror verkligen det. Mm. Så att, vad säger dina kommuner, dina medlemmar om staten då? Får de det stöd? Hittar ni bra bryggor? Jag menar, vi är ju jätteduktiga. Alla är ju enskilt, vi är fantastiska och duktiga och vi samtalar med varandra och så. Men om de stod här, dina 130 medlemmar, vad skulle de önska? De skulle nog önska väldigt mycket, tror jag. Man kan ju ta GDPR-frågan som exempel. Det är ju ett klockrent exempel på när det är svårt att ha de juridiska kompetenserna lokalt ute hos alla enskilda. Det är en superutmaning att ha varit. Ja. Och jag tror verkligen att det är väl någonstans där man skulle börja dra först för att kunna rocka loss den här med utvecklingen där verksamheten går först lite grann. Så finns det ett antal sådana motkrafter, jag var inne på det tidigare, va, som behöver adresseras. Mm. Och där tror jag att man behöver ta ett större perspektiv på det än en enskild kommun eller en enskild friskola. Utan där ligger liksom scopet på en annan nivå. Va. Det är lagar och förordningar vi pratar om i alla mångt och mycket som behöver till. Ja, och det är data för bättre skolutveckling. Det är de här etiska och juridiska frågeställningarna. AI kommer vi kommer snart att se en AI, ett AI-regelverk som också kommer påverka skolan. Ja. Hur ska det tolkas? Mm. Men jag tänker också, om jag får hoppa in där, jag tänker koppla till om våra medlemmar skulle stå här, så skulle jag också, tänker också att de skulle säga jättemycket. Men någonstans, ja det är ju samma. Lika. Men på något sätt så tänker jag att man vill, jag tror man behöver tydliggöra ansvar på olika nivåer. För att det är huvudmännen som ansvarar för skolan och det tycker vi att de ska göra. Det tycker de själva också att de ska göra, men de måste få rätt förutsättningar för att leda och styra och organisera i den här digitala tiden som vi lever i. Och det är inte så lätt om det finns hål på högre nivåer eller nationella saker, kugghjul som måste gå in i varandra. Så att samverka, det vill man, och samverka bör man för att lösa det här. Men man kan inte samverka om man inte vet vad den andra gör. Det hjälper ju inte mycket. Vi pratar om samverkan förrän vi vet vad Ulla gör, vad Janne gör, vad du gör, vad jag gör och så vidare. Att man liksom på något sätt blir tydligare i ansvarsrollerna här på olika nivåer i samhället. Det är nationell nivå, och så är det på lokal och regional nivå, och så är det på skolnivå. Då först kan vi få saker och jacka i varandra, för att nu är det som att det faller mellan de berömda stolarna många gånger, och då kommer vi inte framåt. Och då tror jag, då känner man som lärare i skolan att det finns så många höga trösklar som gör att det här med digitalisering försvårar eller hjälper mer än vad det hjälper, för att förutsättningarna finns inte där. Så jag tror egentligen inte motståndet, alla vet idag att vi lever i en digital tid, men förutsättningarna måste finnas hos våra medlemmar, hos alla som ska jobba med det här. Och där ser ju vi på Internetstiftelsen, vi driver ju Skolfederation och har byggt den tjänsten under 10 års tid och investerat i den. Vi är ju en ideell och allmännyttig oberoende stiftelse, och vi tjänar ju inte pengar i den, alltså den bärs ju inte, den här tjänsten. Och vi gör det för att vi ser att den främjar ett mycket bättre användande av internet ute i skolan, och att som ni har varit inne på, vi lagar en liten reva i samhällsväven. Men vår reflektion när vi gör den här tjänsten, och vi också har skolseminarium som vi bjuder på för en ganska stor community, det är ju att vi gör någon annans jobb. Vi befinner oss där i mellanrummet, där är kommunerna och friskolorna, där är de, och sen har vi staten här, och så har vi er på SKR, och nu får jag sambruk, medlemsorganisationer, och flera av er är ju också med och samskapar det här och hjälps åt för att lösa den här någon annans problematiken. Men den tror jag vi har i vårt samhälle rent generellt. Vi bygger väldigt mycket underifrån och väldigt mycket kollektivt. Och då tror jag att det är precis som ni är inne på, att ja, det första vi måste börja göra det är att adressera frågan och vara överens om vad vi menar, så att vi kan sortera ut de här hörnstolparna. Men då tänker jag, Janne, jag tänker som du säger här, så har vi de här hålen och revorna, men skolan är i sig då inte en silo heller, för att det är också i det svenska offentliga, i hela Sverige, så är det vårt största utmaning när det gäller digitalisering. Vi ligger sist på OECD när det gäller informationsöverföring och användning av data, för att vi arbetar i silos, och där utbildningsväsendet
är en, men som också hänger ihop med alla de andra, så att vi är erkänt dåliga på det här. Mm. Nu har vi fått en myndighet, DIGG, och de tittar på det här och de har beskrivit väldigt tydligt vad som behöver göras, men det behöver investeras i från politiskt håll, och då är det liksom en samhällsinvestering för hela offentlig sektor. Mm. Så att skolan verkar ju i den liksom problem, det stora problemet som ju också är. Skolan kommer aldrig kunna lösa det själv. Och det är det som är liksom, den stora utmaningen. Men vi ser ju inte, vi har ingen digitaliseringsminister idag till exempel. Så vi behöver ett litet mått av eld i baken också. Ja, det behöver vi. Och det är en osexig fråga. Vi går inte till val på att vi ska laga våra hål i vårt digitala ekosystem. Det är ju inte så. Liksom. Det är väldigt viktigt. Nej, ja, men det är ju jätteviktigt och vi vet ju det. Men vi blir ju heller inte politiker. Nej. Och skulle inte bli framröstade på det heller. Vi kanske ska bilda parti. Förlåt. Sen tror jag också att om man tittar runt omkring på andra länder så är vi i Sverige erbarmligt skulle jag vilja säga, dåliga på att ta med oss forskning i när vi jobbar som en del i det här. Återigen, Norge, de gör inte alltid rätt, och det som du säger, Annie, det är jättemycket som liknar. Det är ingen statlig styrning på det sättet av skolan, utan där lyckas man ändå ta i de trådarna som är viktiga, som sänker trösklarna för huvudmännen. Och då har man också med sig forskning. Så innan man tar fram den här strategin som nu släpps i vår i Norge, då grundar man den på en rapport, grundig, som där man har tittat på massa saker, där forskare och universiteten har tittat på hur man ska... Så man bygger saker på varandra här i någon form av lite tydligare väg än vad vi gör, en disparata olika delar som vi sen ska försöka få att hänga ihop. Vi låter det fladdra runt lite grann i Sverige. Vi behöver skärpa till det och styra upp det lite grann. Veta vem som gör vad och hur det ska funka. Skulle jag säga. Mm. För att vi har en enorm lärarbrist i Sverige. Mm. Den lärarbristen skulle man kunna hantera med hjälp av teknik och de möjligheter som då finns på distansundervisning och liknande. Men där har man då bestämt sig från politiken att man då bara ska tillåta att det är vissa en aktör som då ska få jobba med den typen av undervisning. Men jag skulle ju snarare säga att hade det inte varit bättre då att man öppnar upp och gör, precis som Annika säger, tillsammans med forskningen då, tittar på hur kan man liksom utveckla distansundervisningen i en situation där vi har en lärarbrist. Vi har knappt mattelärare på alla skolor som är utbildade. Tänk om man kunde ha matematiklärare som då är duktiga matematiklärare, men som då kan liksom undervisa på distans till de skolor som då inte finns. Matematikexpertföretag som då kan sälja sina tjänster så att säga till skolor för att lösa de här problemen. Och det är ju en otroligt viktig fråga, för vi vet ju, det visar ju forskningen, att har vi duktiga elever i matematik så påverkar det faktiskt hela samhällsekonomi. Matematik bidrar till BNP-tillväxten i ett land. Men här skulle man ju kunna göra tvärtom, så att säga, utifrån förutsättningarna liksom som vi har, göra det möjligt att jobba mera forskningsbaserat för att utveckla svensk skola som helhet. Jag tänker att det där kan ju framstå kanske som provocerande om man tänker att det är så mycket man behöver tänka till och kring pedagogik och så, men för mig som har sett det inifrån, från min dotters 2,5 år i den sortens skola, som inte passar alla, absolut inte, så är jag ju fascinerad över hur otroligt bra det fungerade för henne, för den sortens person hon är, som kunde ta eget ansvar och så. Och det som är fascinerande är att nu är det inte längre, som jag sist jag tittade, ett öppet intag, utan nu måste man ha väldigt särskilda skäl för att bli intagen där, eller antagen. Men hon kom in på en alldeles allmän kvot så. Mm. Och det är också fascinerande att det inte är mer självklart, även om jag förstår att det kan provocera en del som inte har förstått den möjligheten. Mm. Ja, Ulf och sen Annika. Ja. Nej, men jag tänker en sak som vi kanske inte har varit inne på så mycket i det här också när vi pratar skolans digitalisering. Det är också att det finns en massa kringprocesser som är nödvändiga för att skolan ska kunna komma vidare i den. Va? Det må vara små eller stora saker. Det händer mycket nu. Va? Vi har hela identitetshanteringen, vi har ett antal andra tunga infrastrukturella frågor där skolan kanske då inte ska ta på sig
sträcka upp handen. Vi fixar en digitalt ID för alla medborgare i Sverige. Mm. Utan det kanske behöver komma någon annanstans. Mm. Ser det ut som att man tar tag i den biten. Mm. Det är ett exempel på saker runt omkring också som behöver gå i takt med när vi digitaliserar inom skolan. Mm. Och det ska man inte sticka under stolen att de sakerna finns. Mm. Ja, bra. Tack, det var lite ljusglimt. Jag tänkte vi skulle komma till också lite möjligheter. Anton, kommer du ha någonting från chatten? Innan jag släpper in Annika och sen om du har någonting så... Ja, vi kan bra. Då får jag Annika först och sen chatten. Jag tänkte vi har nämnt det kort också. Skolans digitalisering, om vi nu ska prata om just skolans digitalisering, så har den kommit utan egentligen några statliga pengar. Det är också en viktig fråga att ta med. Det också skiljer sig från andra länder. Det är huvudmännen som själva får stå för den kostnaden. Och det gör ju också någonting på något sätt. Både det att vi har hål där det inte fungerar hela vägen och det blir stökigt och knöligt. Vi har låg interoperabilitet och allt det här med dataöverföring. Men det är också det att det är kostsamt. För många gånger så, eller jag vet inte, det har i alla fall varit så att politiken, den lokala politiken, tänker kanske ibland att om man digitaliserar eller för in teknik så sparar man, kostnadsbesparande på något sätt. Och så vet alla vi att det är precis tvärtom, det är kostnadsdrivande till en början. Sen kan man säkert på många sätt hämta in olika effekter som gör att det ändå är värt. Men det är ändå så att det kostar pengar. Vi behöver vara lite mer realistiska med vad vi håller på med. Ja, någonstans så tänker jag att det behöver man från statligt håll, nationellt håll fundera över också. Vilken behöver en del av det här systemet komma med en viss prislapp nationellt sett, så man löser ut vissa saker. Sen måste huvudmännen förstås stå för den egna utvecklingen också. Bra. Ni ska snart få avsluta med ett positivt ord, vad ni tar med som är möjligheter framåt. Har varit negativa? Nej, vi har utmålat en komplex värld. Ja. Och det måste vi också göra för att vi sen ska kunna ta oss till nästa nivå. Men nu vill jag höra från våra experter i chatten. Vad säger du, Anton? Ja, det pågår diskussion där, absolut. Och det finns önskemål om att få in rektorernas och lärarnas syn på digitaliseringen. Vinningarna med den och att det hjälper inte att sätta in interaktiva skrivtavlor om pedagogerna inte lär sig förstå vinningarna i att använda den. Och sen en fråga till er, vad tycker ni är nästa och viktigaste konkreta steg? Är den som undrar också. Och säg det lite högre, Anton. Vad tycker panelen är nästa och viktigaste konkreta steg? Ja, men det är bra. Jag tänker vi fångar den. För de andra var jättebra och de är ju liksom spot on det som ni känner igen med hjälpmedel och vad lärarna tycker och så. Men den här med vad som är nästa steg, den hänger ju lite ihop med min det här vad som är, ja men vad kan vi ta med oss framåt? Vad är positivt så? Så vem vill hugga på den först? För vi börjar få lite end of time här. Nej, men jag vill säga något positivt och det är att Sverige ligger bra till. Vi är duktiga på det. Våra lärare och våra rektorer är duktiga. Den här chattfrågan, vem köpte den där skrivtavlan till att börja med? Ja, det är väl där vi måste börja. Vi måste sätta lärarna i förarsätet och ge dem förutsättningarna och jobba med kvalitet och pedagogisk utveckling. Sen ska de bestämma om de vill ha en skrivtavla eller inte, för det är de som ska välja det. Så. Tänker jag. Men vi är bra på det och våra lärare är skitgrymma. Och vi har lyckats trots att vi inte har haft några strategier. Sen behöver politiken sätta, som du säger, en tydlig idé och en riktning. Och alla måste faktiskt gå i den riktningen då. På 90-talet så hade vi parollen, lyfter vi lärarna så lyfter vi Sverige och så lyfter vi skolan. Ja, vi är ju kvar där. Vi måste foka på den goda kraften som finns. Ja, nej men, och jag vill lägga till då också ledarskapet, för det finns ju också tydliga undersökningar som visar att om inte rektor eller skolledarna är intresserade av de här frågorna så händer inte så hemskt mycket heller. Men jag tror ju, även om jag var lite pessimistisk när det gäller erfarenheterna från pandemin, så tror jag ändå att de också har lett till att vi är mera medvetna om vilka möjligheter som faktiskt finns när det gäller digitaliseringen av skolan, om jag ska använda det slarviga uttrycket. Så att jag tycker att jag ser med viss tillförsikt inför framtiden, men med det tillägget då, som Janne också sa, att det behövs en tydlighet från regeringen sida på det här området. Lysande. Tack. 30 sekunder var.
Jag tar kort bara. Lärare, skolledare, det är liksom den viktigaste delen i det här förstås. Och vad de behöver och vad som behövs, det är förutsättningar för att kunna göra det arbetet. Mm. För att jag ser det som att ljusglimten är att vi har inte längre ett dike där man tycker för eller mot digitalisering. Alla vet att vi lever i den här tiden, alla vill göra det bästa av det. Vi behöver skapa förutsättningar på alla nivåer och peka ut vem gör vad. Lysande. Tack, Ulf. Jag skulle börja med också säga något positivt. Jag pratade lite grann om pandemin och effekterna på den där grejen. Va? Men man måste ju faktiskt säga hatten av. Alltså. Tänk på svensk skola som har gått igenom detta stålbad med hatten, eller vad man nu har på huvudet, kanske ingenting alls. Men att man har gått igenom det och faktiskt lyckas leverera en utbildning. Man har haft det jättejobbigt, det har varit en massa motgångar. Det ska man inte sticka under stolen med. Men det är verkligen svensk skola, hatten av för den saken. Bra. Det skulle jag vilja säga. Och sen en till sak, bara sista avrundning, som jag tycker vi inte pratat så mycket om det, men jag tycker att det är någonting man ska ta med sig också i det här, och det är begreppet digital delaktighet. Det tror jag också är centralt för att vi ska lyckas bra i våra angrepp med digitalisering. Att vi ser till att de som faktiskt jobbar med det här, vare sig det är lärare, elever, rektorer eller andra, också får hjälpmedel så att de kan bli digitalt delaktiga i det vi gör. Också väldigt viktigt. Tack Ulf, tack Annika, tack Janni, tack Ulla och tack till er som var med här idag. Och adjö.